Intressant. Ja, nu kör vi då. Nu vänta. Så va? Ja, nu kör nu du. Nej, nu speglar jag bara på. Ja, alltså vad du har bott här i hur många år? Åh, i 17 år. 17 år från Karlstad. Nej. Nej. Ja, just... nu ljuger jag. Ja. Arton. Han var inte i stor, men han var 18. Så du flyttade hit år? Ja, för länge sedan. Ja, 1993. 92. Ja. Mm. Ja, då var det här när tsunamin var, va? Nej. Det var på andra sidan. Ja, just ja, den drabbade inte Kopanjang. Nej. Nej, men vill du hälsa till alla bleka svennar där hemma? Nu hälsar jag till alla bleka svennar. Fortsätt i strömavbrott. Vad bra, vad gött. För nu känner jag mig som hemma. Ja. Very, very good. Nej, men då stänger vi av då. Tack och hej.